Under senhösten 2012 bestämde sig några företagare sig för att införskaffa en tiohuggare till Skärhamn. Den 2 januari 2013 bildades Tjörns roddarförening som nu beställt en tiohuggare av Orust båtbyggarutbildning i Henål. Båten kommer att få namnet Röde Orm. Här visar roddare ifrån Henån upp sig under träbåtsfestivalen i Skärhamn 2012. Kanske det var det som väckte idén. Till vänster i bild syns Niklas Olsson, ansvarig för bygget av Röde Orm. Och till höger står båtbyggaren Thomas Hansson. Bra. Jo, alla båtar byggdes med före mot porten. Det var bra. Stora port. Det som ska bli resningen här då. Så här ska hyvlas snett och så ska vi göra en spungning och sen ska det då ställas upp med mallar. Första gången projektet presenterades för allmänheten var på båtmässan i Göteborg i februari 2013. Och så är det noga att den ska vara exakt i våg. Ja. Det är det ju. Faktiskt.
Jo. Då räknar jag fel då. Det var en som inte skulle vara nyttad, men det är lätt att vara efterklok. Ute på här så märker man ut och sågar så man får passning till den här roddporten då. Så monteras den bakifrån, den skruvas så. Och så ska den passas in där då. Ja, ja, det är det. Ja, visst. Jo, absolut. Det är ganska nära. Det är väldigt viktigt att man har stående trä i rodret för att slå dem så här. Det här var ju såna här. De är ju gröna. Jag har haft ett tävlingsställe och ett den här ungdomsställe. Ja. Ja. Om det blir en panik på slut, men det är inget som tyder på det. Nej, men det är så att vi ska ha, vi ska bjuda in. Stoppa in. Jo, kanske det. Man kanske ska stoppa in tårna där. Det var olika storlekar här. Ska hoppa på nästan en halv meter eller något, va? Ja, ska vi täcka plasten. Nöjda båtbyggare kan man väl säga i alla fall efter det här fina arbetet. Ja då. Så, även om man gör det första säsongen så kryper den här oljelacken in och så är man där nästa höst ändå. Så att, nästa år. Ja. Vi blir till vintern och fräser in. Ja.
Hör du på solen? Röde Orms dambesättning gjorde en storstilad insats och blev tvåa i SM-tävlingen. Fick de en bra match. Men kolla! Kom tvåa.